Är det något som verkligen hör medeltiden till så är det väl katolska kyrkan, kloster, munkar och nunnor. Det gällde att i klostren lyda både sin abbot och sin abbedissa. Det gällde ju att följa fattigdom, lydnad och kyskhet som var klosterlöftena. Och det gällde också att leva på ett riktigt sätt och följa dygderna och inte falla för dödssynderna. För att komma ihåg dygderna och dödssynderna så finns det faktiskt 7 knutar på det här repet som jag har i min dräkt här. Vi har högmod, vi har girighet, vi har lust, vi har avund, vi har frosseri, vi har vrede och vi har lättja. För följer man dödssynderna så hamnar man i olika kretsar i inferno. Men följer man dygderna istället, motsatsen till dödssynderna, så hamnar man i paradiset istället. Och dygderna, ja, det är ödmjukhet, generositet, kyskhet, medmänsklighet, måttfullhet, tålamod och flit. Ja, det är mycket att tänka på som munk, som sagt var. Den här munkdräkten, den här bruna dräkten, det är kapucinorden egentligen, som är en utbrytning från franciskanerorden som skedde under 1500-talets första hälft. Och det intressanta är ju då att de här kallas ju för bröder och de här ordarna ser lite annorlunda ut också. Det finns ju den här, det finns till exempel, det finns ju tiggarmunkar som franciskanerna till exempel brukar ha gråa dräkter. Det finns karmeliterna, det finns dominikaner, det finns cisterciensare och så vidare. Och flera andra ordnar till. Franciskanerna är intressanta. För de höll till på Riddarholmen i Stockholm. Som på den tiden hette Gråmunkeholmen. Och där hade de en kyrka som numera är Riddarholmskyrkan. Och ett kloster. Ja, ska man vara Peter så heter det ju konvent, franciskanernas kloster. Och de höll till där då. Det kan vi fortfarande se därför att vi har fortfarande Gråmunkegränd i Gamla stan. Som ett minne av franciskanerna då. På Gråmunkeholmen på 1200-talet i Stockholm. Ja, sen var det inte så lätt att vara munk och nunna. När Gustav Vasa kom på 1500-talet. Och förstörde klostren och drev ut munkar och nunnor i landet. Med stöd av Martin Luther. Som ansåg att det inte skulle finnas några munkar och nunnor. För det fanns inte stöd för det i Bibeln. Munkar och nunnor. Ja, det handlade ju mycket om att Gustav Vasa ville ha kyrkans pengar och att han själv skulle bli chef för kyrkan, som han ju faktiskt blev enligt Martin Luther. Ja, det är spännande. Samtidigt förlorade vi också då väldigt mycket bildning i Sverige, för kyrkan stod ju för bildningen, stod för kulturen, stod för sjukvården, stod för åldringsvården och alltihopa, som också förstördes då genom då att Gustav Vasa förstörde klostren. Rev dem, förstörde deras skrifter, tog stenen till att bygga sina borgar av, sina vasaborgar. Ja, så kan det gå i historien. Nej, som sagt var, jag känner mig nöjd med den här munkfrisyren. Tror jag ska anlita den frisören om mer gång. Jag känner mig riktigt nöjd med resultatet. Ja, och i klostren skrev man ju också av böcker. Som också var en förutsättning för att sprida kunskap och bildning genom Europa. Och romarriket levde ju också kvar i katolska kyrkan och klostren. Genom att latinet användes som språk där. Nej, nu ska jag nå ut och träffa en berömd munk som heter Dom Pignon. Jag undrar om han inte har lite champagne att bjuda på. Hej, hej!